Motorns 500 hästar har går det tre gånger så fort. Att köra så snabbt var svårare än Lasse tänkt sig. Första tävlingen så var jag helt fundersam, för då kom jag på de här killarna som håller på, de är ju helt galna, tänkte jag. Men efter ett par tävlingar så kom man in och var man lite halvgalen själv, eller om man varit van i farten. Men första tävlingen var rena chocken mer eller mindre. Lasse Ström har massor av rutin, mängder av segrar som racerbåtsförare. Ändå är han än så länge lärpojk i Formel 1. Det här är hans fjärde tävling. I de tidigare har det inte blivit några poäng. Det är lite nervöst och spänt före start och mycket hemlighetsmakeri. Lasses tävlingspropeller sätts på i vattnet. Det gäller att dölja det man kan för konkurrenterna. De har varit med bra mycket längre. Regerande världsmästaren är 42 år. Jenkins räknar med sig själv, legenden Molinari och VM-ledaren Kees van der Velden-Holland. Men Lasse Ström i båt 8 är bra på starten. Lasse är först bort till vändningen vid Västerbron i heatet igår. Men där märks det att han inte är färdig som Formel 1-förare ännu. Han berättar själv vad som hände. Jag var första båt, så att de andra följde mig och då släppte jag lite, för att jag var lite osäker på vattenkonditionen då, så att jag, och då nöt de mig på insidan ett par stycken, men i och med det så fick jag sprut och fick släppa. Fritt vatten är villkoret för att köra fort. Ut ur första sväng var Lasse femma och tappade i sprutet från de andra. Med lite tuffare körning som Jenkins i båt 9 eller van der Velden som vinner det första heatet hade Lasse varit längst fram. Van der Velden över linjen. Nu blir Lasse 4, hans bästa placering hittills. Och även om han är mer än 10 år yngre än toppförarna är han säker på att det inte tar honom något decennium att slå dem. Ja, de har ju hållit på och stora utbordare i många år. Och det är det jag måste lära mig också. Nu har jag hållit på det här året. Så att nästa år tror jag kan bli jättebra år. Det drar ju inte 10 år då innan du är på topp. Det tror jag inte. Jag har så mycket kunskap från där sedan de mindre klasserna. Ja, visst har Lasse Ström kunskaperna. Det fick den mycket stora publiken runt Riddarfjärden se också idag. Sol och nästan vindstilla gjorde förutsättningarna för höghastighetsåkning mycket bra. Det gäller för Lasse att passera sig långt fram också idag. Det är det sammanlagda resultatet av tre körningar som ger VM-poäng. Starten ska gå i det andra heatet av de tre. Båtarna accelererar från 0 till 150 km i timmen på 5 sekunder. Lasse i båt 8 får en hyfsad start men lägger sig sexa. Roger Jenkins tar ledningen före van der Velden. Men Lasse kör upp sig, plockar en man och lägger sig femma de första rundorna. På det sjunde varvet börjar duellen med regerande världsmästaren i Formel 3, Rick Frost, här i båt 6. Lasse kommer om och publiken börjar förstås hoppas på mer. Kanske kan han ta in på de tre i 40-årsgänget som leder. Men när Lasse åker förbi Södermälarstrand varvet senare är det inte lika skoj längre. Kåpan på hans båt har delvis slitits av utan någon klar anledning. Och Lasse måste bryta. Ja, visst ser de ut att komma från rymden, racerbåtarnas Formel 1. Det här är en sport där italienare, holländare och engelsmän dominerar klart. På kontinenten är sporten mycket stor. Men det finns en svensk som varit med i racercirkusen länge. Lasse Ström, 30-årig stockholmare, som i den allt mer hårdnande konkurrensen insett att svårigheten att nå den absoluta toppen blir allt större. Så nu är det sista gången vi får se Lasse i ett stort lopp. Ja, det är det. Varför det? Jag har inte tillräckligt bra ekonomisk uppbackning, så det går inte. Det är hela tiden en fråga om pengar i den här sporten också? Ja, det är all motorsport, det är pengar. Så de stora grabbarna, om vi kan säga så, de är uppbackade av stora företag? Ja, de har bättre sponsorer än vad jag har. Nej, men inte en fråga.
I don't know Kiyosaki. This is a primer pump. That's what he's using for primer. So check this one for the regular. Starten som är väldigt viktigt. Får man en bra start då är det bara att åka så mycket det går. Får man en dålig start så måste man ta det lite avvaktande. Blåser det mycket så får man ju köra därefter. Då får man ju slå ner på farten, men det är inte alla som gör det, utan det blir större chansdag. Hur mycket kommer ni upp i? 250 meter. Då väger inte båten så mycket mot vattnet. Nej, den flyger på vattnet. Italienaren Molinari drar ifrån stort i det första heatet och vinner överlägset. Lasse Ström får en bra start och ligger länge på fjärde plats, men blir till slut sexa. Och det är en besviken Lasse som kan konstatera att avslutning på hans karriär kunde ha startat bättre. Vad blir det med dig då? Blir det Formel 3 igen eller? Nej, jag ska ägna mig åt min firma.